Hejsan och varmt välkomna. Jag hoppas att ni mår bra. Nu står vi vid Daihatsun här, äntligen. Och det som står på menyn idag är att vi ska försöka riva ut motorn, lyfta ur den eller sänka ur den, hur det nu blir. Lossa massa kablar och vajrar och leta upp motorfästen och så. Ja, kanske inte så mycket att leta, men ganska enkel konstruktion. Så det ska nog gå bra. Men motorn ska ut. Så är det. Annars kommer vi ingenstans. Så nu kör vi igång. Yes. Ja, för er som inte sett tidigare avsnitt så har denna bil stått sedan 1978. Motorn sitter fast. Jag har fyllt den med aceton och ATF-olja sedan några veckor tillbaka. Kardan och växellåda demonterade jag i förra avsnittet. Och nu när alla vet vad som har hänt så kan vi fortsätta. Men då ska vi börja ta loss lite kablar. Den här är inte så mycket att fundera på. Vi lossar den där istället. Så. Det är lustigt, den här ser ju faktiskt ganska frisk ut. Ja, roligt. Ska vi se. Sen är ju frågan, här har vi någon kabel som går till kabelstammen. Så den behöver vi lossa på. Det är väl till kondensatorn där kanske. Lite osäker, men det ser ut som det. Extremt lite, vad kan det vara? En 7 kanske. Ska hämta på handskar också och lite rostlösning och så. Tar och dränker in lite sånt vi måste lossa på här. Se, tar vi upp. Nu ska vi se om den vill. Jodå, men den rör ju på sig. Tror jag i alla fall. Jaha, det var som en sån vad man nu kallar det, kabelsko kan man säga. Så nu är det bara att jag filmar allt det här så kommer jag ihåg vad saker har satt. Men jag ska försöka också märka upp lite. Skruvar vi till den lite bara så. Vad har vi mer här? Ska vi se om vi kan lossa på den här. Yes. Så, oj. En bra grundregel är ju att skruva tillbaks alla skruvar som man kan skruva tillbaks. Slipper man hålla reda på när saker har suttit. Okej, den sitter liksom. Ta bort den i alla fall. Testa att skruva på den. 12 ser det ut som.
Ja, men gött. Och vi tar och på med den muttern där igen. Det vet jag inte riktigt, men ja. Men då har vi ganska mycket borttaget här. Vi har ju bränsle slangen och vi har gas. Vad var den här då? Jag ska kolla lite här och så fortsätter vi alldeles strax. Jag tänker att vi försöker frigöra förgasaren. Så vi tar bort den här klumpen om det går. Den känns ju lös där i alla fall. Och sen sitter den här då med 2 bultar här bakom. Också 10. Då ska vi se. Oj. Det gick ju faktiskt att lossa på. Ja, där har vi den. Mycket gött. Då ska vi se. Så, och den. Då är frågan, sitter den på något mer sätt? Det märker vi väl strax. Ja, kanske i botten också, eller? Vi hade en till här inne. Där ser ni. Den missar jag. Så. Nu tror jag att den ska vara lös. Yes. Woho! Oj. Det verkar inte vara något musbo här inne i alla fall. Som jag kan känna direkt. Oj. Åh, vad trångt. Det känns som jag mosar hela hytten när jag går in. Det gör jag väl också lite grann. Så. Men då ska vi se här. Då har vi filterhuset borta och bränsle. Ledningen kan vi ta av. Så, då ska vi lossa lite de här kablarna som jag tror går in till startmotorn.
Ta lite kom ihåg-bilder här också. I och för sig den här behöver jag ju inte lossa på sig nu, tror jag. Så. Nu sätter vi tillbaks den. De här satt lite värre till. Möjligt om man ska ta lite med vinkelslipen och den gick. Satt lite skyddad där nere, ska vi se. Då satt den här blåa som ser ut som någon jord. Satt där, det ser ut som en jordpunkt ju. Kommer vi ihåg det? Och sen har vi då 2 stycken kvar. Det är den och den. Yes. Gött. Då har den här typ gulröd och den sitter på den sidan. Och den här är tjock, är inte röd. Ska vi se om vi lyckas. Nej, den där blir svårare. I värsta fall går det att klippa de här såklart, men det har varit skönt att slippa. Vi testar och fördjupar skåran lite där. Yes. Det var det som krävdes. Men då är alla kablar som jag tror går till startmotor bortkopplat. Det kanske går till något annat också, vad vet jag. Vad har vi mer? Det här är ju oljesmörjningen eller oljeinblandningen till motorn. Det är en sån separat oljehistoria här. Ni ser den tanken här. Och då tror jag att om jag kollar rätt här så verkar det som att den slangen där
är den som kommer då från oljetanken och ansluter här på något sätt. Och sen skickar vidare till insuget där, tror jag. Men om vi kopplar loss den här så borde det räcka för att kunna liksom lyfta ur motorn sen. Kan ju vara också att vi ska... Alltså motorn måste ju väga lite grann, men vi får se om jag klarar att lyfta den själv. Hur pass tung den är. Så tung kan den inte vara. Det måste vara som en motorcykelmotor på något sätt. I och för sig, de är rätt tunga också. Strunt samma. Nu ska vi se. Okej. Kanske jag blockerar det lite grann, men... Ska vi se, är den 10 eller 11-12 kanske? Ja, den satt löst. Ja, en sån banjo-koppling. Det rinner olja i alla fall. Kanske är en massa olja i tanken här. Nej. Nu tror jag att vi har lossat på allt som måste lossas på, förutom motorfästena. Jag tycker mig se en bult där. Så vi får väl börja med den. Jag vet inte vad som är lättast att liksom hur det är konstruerat. Det är någon motorkudde. Jag ser att det är någon bult här också. Som sagt, jag har svårt att uppskatta vikten här på. Det hade säkert gått att sänka ner motorn också. Men då behöver vi också ta bort förgasaren, antar jag. Om man inte ska vickla ner den på något sätt. Vi börjar först med att se om vi kan lyfta ur den. Tänker jag får sätta en domkraft under här också. När vi börjar skruva av motorfästena. Men jag förbereder lite så fortsätter vi. Okej, då ska vi se. 14 nyckel där. Det är så oljigt här så att den borde inte vara några problem, tänker jag. Så. Ena motorfästet är ju borta på andra sidan. Det här var lite mer... Jag har börjat skruva här på ovansidan, men den går bara runt. Och det finns ingenting att fästa i bakom vad jag förstår, utan det här tror jag är 2 kanske fästen till motorkudden kanske. Lite osäker. Men vi drar av dem och ser om vi får loss dem. Och så ser vi vad som händer. Jag ska bara knacka ut den. Så har vi nästa.
Jag tänker jag gör likadant på andra sidan, så har vi liksom så lite som möjligt som Tjorva med oss. Då ska vi se, vi ska lyfta lite försiktigt nu och se om den liksom lyfter från fästena. Ja, det känns som att hela motorn lyfter. Men i frågan, har vi missat någon? Jag ska bara upp och kolla. Så jag missade en sak här, upptäckte jag. Och det är chokkabeln som jag inte har kopplat loss än. Så att den kommer här. Och styrs där i den grejen. Jag ploppade ut själva den här vajerploppen. Det var ju bara att slaka den lite och trycka ut den. Sen är frågan hur vajern sitter fäst. Om det liksom går att... Jag tror det är en liten sån här vajer hylsa mutter där bakom på som man kan skruva på. Jag tänker vi har ganska mycket, vad säger man, slak där i marginal på chockvajern. Så vi fortsätter att lyfta den lite och se vad som händer. Oj. Okej, fastnar den lite där. Oj. Ja, den väger ju mer än vad jag kanske hoppades på. Men vi ska försöka se om vi kan liksom ställa den i ett läge och sen försöka försiktigt sänka ner den. Det är min hypotes just nu, eller min idé. Kommer det väl drälla ut olja och sånt här också. Så. Nu ska vi se, nu håller den på att glida ur mitt grepp här. Ska se här hur jag ska göra. Vad kan gå fel, hörni? Vad kan gå fel? Ska vi försöka lägga något mjukt här, men det är nog...
Okej, gick inte helt enligt plan, men nu tar emot lite här vid förgasaren och det. Och sen här kilar den fast lite. Men det, har ju inte, det går ju ändå sakta och den är nästan nere på marken nu. Så jag satte också i tändstiften för att det inte skulle drälla ut massa sån här ATF-olja och det. Och aceton. Men vi får väl fortsätta fippla lite helt enkelt. Oh. Där har vi den, hörni. Det var inte så farligt. Mycket gött. Jag ska dra den lite framåt där, tror jag. Eller bakåt. Så där ska vi se. Men då det enda som nu sitter kvar i motorn är chokkabeln, vad jag kan se. Och det är inga, jag har sett där hur det sitter fast, så att det är inga konstigheter. Men jag tänker nu, för att underlätta lite att få ut motorn, så tar vi höjer upp bilen, så frilägger vi motorn. Vad tror ni om det? Det tror ni blir jättebra. Nej. Det är inte att rekommendera att lyfta på det här sättet, vill jag säga. För att det är inte jättestabilt. Jag ska se om jag kan få en bättre bara. Ja, jag ska inte krypa där under, så vi testar lite till. Där ser ni chok. Sista grejen som håller i här. Kan det vara en 8, 9, 10 någonting. 7 kanske. Nu tror jag att den är här snart. Där har vi den. Och vi får så. Då ska vi försöka få ut motorn då. Oj. Nu då. Det väger den biten här alltså. Jag tror nog inte att jag ska bära den själv.
Ska vara rädd om rygg och sådana saker. Ska vi försöka lägga den på min sån rullplatta. Oj. Uff, vad gött alltså. Så. Jag tänker att vi behöver kanske inte förflytta den mer än så till att börja med. Utan att vi mekar på den på den här pallen. Eller rullbrädan eller så kallar det. Jag byggde den när jag tog ut Folkabussmotorn för några år sedan. Så nu skulle vi ju kunna plocka bort här, se hur det ser ut här innanför. Se om vi kan bli kloka på startmotorn, hur den... Jag har ingen aning om hur det liksom är uppbyggt här. Alltså. Vi skulle kunna faktiskt montera av hela insuget. Sen är frågan, vill jag ju aldrig kunna hitta liksom packningar till den här motorn. Som sagt, den här är ju helt hoprostat. Man hade ju på något sätt velat bara doppa ner hela den här i en jättestor tunna med rostlösning eller diesel eller någonting. Men, ja, vi kanske inte ska liksom riva mer än nödvändigt till att börja med. Utan vi kanske ska lyfta på topparna. Och som sagt få loss den här och så. Men det blir ju ett framtida avsnitt. Det här avsnittet var ju bara att få ut motorn. Och det har vi nu. Okej, men då tackar vi för den här gången. Jag hoppas att ni har haft en trevlig stund här med mig och Daihatsun. Jag hoppas att vi ses snart igen och ha det bäst till dess. Yes. Okej. Hej då.